Tack för det, ordförande. Ja, jag hörs nog väldigt bra, känns det som. Så. Jag tänkte att jag skulle... Jag vet att... Jag tänker många av er tänker, fan, han snackar mest skit. Och jag tänkte faktiskt börja i den ändan. För att... när man tittar på till exempel fattiga hushåll eller hushåll med låga inkomster, så kan man se att de lägger mer pengar på toapapper än vad rika hushåll gör. Man har sett att ja, men det förhåller sig så helt enkelt. Och då kan man ju tänka sig att är de här de fattiga hushållen som tänker sig att man ska unna sig lite lyx i vardagen och köper dyrare toapapper för att ja, men få lite lyxkant på tillvaron. Men så är det ju förstås inte, utan det här är liksom det ganska välbelagd forskning som man har gjort, som visar på att rika och fattiga hushåll har helt olika förutsättningar för att sin konsumtion av toalettpapper. Rika hushåll, de ser till att köpa större förpackningar för de har råd med det. Rika hushåll ser också till att de kan köpa när det är erbjudanden på att köpa stora förpackningar eller många förpackningar, vilket gör att man har ett lager hemma så att det uppstår sällan ett akut behov av toalettpapper. Fattiga hushåll, de köper och konsumerar toapapper när behovet uppstår, vilket ofta innebär att när man köper så är det ju för att ja, men det är slut helt enkelt, och oavsett vad de kostar i butiken så måste man köpa toapapper, vilket gör att kostnaden för toapapper i fattiga hushåll är signifikant mycket högre än i rika hushåll. Och så här ser det ut generellt sett. Om man tittar på konsumtionsvanor så är det så att fattiga hushåll tenderar oftast att tvingas till billiga lösningar som är sämre för ekonomin än rika hushåll, som faktiskt kan planera sin ekonomi på ett helt annat sätt och planera inköp på ett sätt som är långsiktigt mer stabila och hållbara. Och det som forskningen konstaterar, att det är dyrt att vara fattig. Och då kan man ju fråga sig, vad har det här med vår region att göra? Ja, men, tittar vi över hur verkligheten... Jag får sån här beatboxar kanske. På en minut. Ja, det är helt okej. Jag kan ta två. Jo, men vad har det här med regionen att göra? Jo, men det är klart att tittar man över hur verkligheten har sett ut under en väldigt lång tid i sjukvården, så ser vi, precis som i Fredrik som mitt replikskifte tidigare, att vi har haft en sjukvård som under mycket, mycket lång tid har jobbat med att ha ständiga ekonomiska underskott och ständigt inte klara av att hålla budget. Och man har haft nästan en styrmekanism som har handlat om att man styr med underskott. Och tittar man om de senaste 8 åren så handlar det om ungefär 2 miljarder kronor som sjukvården har gått med underskott. Och det här underskottet gör ju då att vi som styr sätter ett konstant tryck på verksamheten genom att skriva och säga sådana saker som att vi måste dämpa kostnadsutvecklingen för personalen. Vi måste hålla igen, ekonomin måste vara i balans. Och det är saker som må hända är sanna. Men å andra sidan så får ju det också konsekvenser. Det står alltså i årsberättelsen, så står det till exempel: för att skapa handlingsfrihet måste verksamheten anpassas till intäktsutvecklingen och produktionsenheternas samlade resultat årligen ska vara positivt. Och när man jobbar på det här sättet i en verksamhet, eller om man gör det i en familj eller i ett företag under allt för lång tid, där man upplever att man sällan har en möjlighet att göra långsiktiga investeringar och göra satsningar på det som krävs för att driva en positiv utveckling framåt, där man kan planera långsiktigt, där man inte tvingas ta till kortsiktiga nödlösningar, så blir förutsättningarna bättre. Och det vi ser i de stora delar av vår sjukvård är att man under en lång tid har haft problem med att personalförsörjning, det har inte varit tillräckligt attraktivt att jobba i stora delar av vår verksamhet. Vad tvingas de verksamheten att göra då? Jo, de tvingas till kortsiktiga, dyra lösningar
som att ta in hyrpersonal. Vi tvingas köpa verksamhet i andra delar av landet eller av privata utförare som blir dyrt. Och det blir också en nedåtgående spiral som gör det allt svårare för oss att hantera ekonomin. Och det är det som vi ser i den här årsberättelsen egentligen, att när det gäller hälso- och sjukvården så är det en stor del av det som har drabbat oss. Och det är lätt då att stå här och säga, men vad var det vi sa? För att det är mycket av det här som vi från Vänsterpartiet har pratat om de 4-5 senaste åren och pekat på att det finns ett bristande resurser som gör att man tvingas ta till dyrare lösningar för att lösa de nuvarande dagliga problemen. Och likadant så kan man se under det året som har gått då, när vi har ett historiskt stort underskott, så de åtgärder som man har pratat om här från de styrande partierna att man har vidtagit under året och att man har sagt vi har försökt och vi har gjort mycket. Men redan när besluten togs så kunde vi utan problem säga att det här kommer inte funka. En del av de här förslagen är bra, men det kommer inte vara det här som leder till att vi räddar ekonomin eller vänder skutan på något sätt. Utan snarare att det riskerar att försämra situationen. Och det är precis det vi har sett hända. Så att vi kan väl konstatera att 2018 års verksamhet för sjukvården är till stora delar kanske i den ekonomiska delen ett totalt misslyckande, för att underskotten skenar, verksamheten sätts under press på ett sätt som är helt orimligt. Och så får vi se lite vad som händer nu. Men jag känner mig inte särskilt trygg och säker på att de resurstillskott som nu diskuteras kommer hjälpa om man inte gör det på rätt sätt, så att man faktiskt åtgärdar de problem som man har byggt upp under så lång tid. Den skuld till verksamheten och personalen som finns. Så, jag antar att min tid är ute där någonstans, va? Där någonstans ungefär. Då har Per Jensson, Moderaterna, och Fredrik Sjöström, Moderaterna. Först Per. Ja, jag tänker Emil att jag fortsätter där du var alldeles nu då, och tar oss tillbaka till en lite tidigare diskussion som handlade om skattehöjningen och den moderatledda tiden och den skattehöjning som skedde då. Du påpekade att den situation som är nu kunde jämföras med den tidigare situationen där vi gjorde en skattehöjning för några år sedan tillbaka. Och jag tänkte då att ja, men det har han kanske rätt i. Men sen så fortsatte jag fundera lite och så kom jag fram till att det var ju precis tvärtom. Dels så var det ju faktiskt så att då hade vi en period av 4 år med en moderatledd regering som hade gjort kraftiga, eller ordentliga ska jag säga, du säger nog kraftiga, skattesänkningar. Dels som då skapade ett skatteutrymme. Nu har vi istället en socialdemokratisk regering som har gjort motsvarande massiva skattehöjningar. Så det finns inte ett utrymme på det viset. Det är den ena delen. Så att det totala skattetrycket ökar nu istället för att som då faktiskt sjunka. Den andra verkligt viktiga frågan var ju att vi hade haft 4 år av att jobba med åtgärderna. Vi hade från 2006 jobbat med att återställa de problem som Region Östergötland eller dåvarande landstinget hade. Så att vi gjorde först åtgärderna, sedan tillförde vi medlen. Det är en väldigt stor skillnad. Nu så är vi inne i en låt jag tänker på, så kom igen att tänka på det, Putting Out Fire with Gasoline. Alltså om man inte gör åtgärden först, då förvärrar man, riskerar man att förvärra problemen. Det finns ju flera olika delar i det här som man skulle kunna börja med, men om man börjar, så som man argumenterade i alla fall från borgerliga styret när man höjde skatten, var ju att vi hade gjort enorma investeringar i fastigheter som drev upp kostnaderna. Det var det man skulle täcka med den skattehöjningen. Det är i alla fall min minnesbild av det hela. Och det innebar ju inte att man kom till rätta med de problem som fanns i sjukvården. För som jag visade innan så hade ju ni
i snitt ett underskott i de sjukvårdande verksamheterna med 161 miljoner under de senaste fyra åren, varav det sista hamnade på 253. Och frågan om utrymme för skattehöjningar, så skulle jag väl säga att jag skulle absolut alla dagar föredra att vi införde förmögenhetsskatt, arvsskatt, höjde vinstskatten och så till att vi fick betydligt mycket mer omfördelande delar av skatten. Men nu ser vi, jag har ju en regering nu som väljer att sänka skatten för de rikaste genom att ta bort värnskatt och så vidare. Så att vi har ju fortfarande relativt sett ett mycket lågt skatteuttag, i synnerhet på de allra rikaste i Sverige. Där finns det definitivt mer att ta av. Jag skulle mycket gärna se att vi slapp höja skatten här och istället drog in några miljarder från överklassen. Tack, avslutande replik, Fredrik. Per, va? Ja, men det är bra att det äntligen märks att det är skillnad på oss. Jag blir jättenervös när vi tycker samma hela tiden. Nej, jag tror inte alls att öka skatterna, höja skatterna kommer att varken öka de totala intäkterna eller vara bra för samhället. Däremot så har du helt rätt i att det bärande argumentet den gången var just att klara en del stora investeringar. Och skälet då var att säkerställa och säkra universitetssjukvården i Östergötland. Vi hade dels en regionalisering på gång och dels hade vi ett läge där man faktiskt ifrågasatte de olika universitetssjukhusen. Och genom att vara tidigt ute i att satsa på det, så har vi också säkerställt att vi har en position som universitetssjukvård. Man kan ju välja att göra som Halland och inte ha någonting, och då är det ganska lätt att köpa vård vad man vill. Men vi har istället valt att ha en hög nivå, hög forskningsnivå och så vidare. Och det tror jag är rätt val. Och det var vi ju helt överens om på den tiden. Så jag skulle snarare säga att det där var en investering som var nödvändig och viktig idag. Och det är den bärande faktorn för att vi ska kunna reda ut de här problemen. Jag tror att vi kan i sådana fall, vi kan väl se en skiljelinje mellan oss här. Ja, du tycker att det är bra när man investerar i kåkar och hus och bygger nya saker. Jag tycker det är bra att man gör det också. Men jag tycker också att det är bra att vi investerar i sjukvård, så att vi får en sjukvård som faktiskt har de resurser som behövs för att klara av att möta behoven i en växande och åldrande befolkning. Det kommer bli dyrare att lösa sjukvården. Ja, då finns det några olika alternativ. Antingen så gör vi gemensamt via skatten, eller så får man börja pröjsa mer ur egen ficka. Den sista alternativet tror inte jag ett dugg på, för det kommer bara drabba den stora majoriteten av befolkningen. Det är möjligen moderata kärnväljare som är de som skulle tjäna på en sån politik. Tack, då var det replikskiftet avslutat och nu är det Fredriks tur. Fredrik Sjöström, Moderaterna, har ordet för replik. Varsågod, Fredrik. Tack så mycket, herr ordförande. Tack, Emil. Jättebra och intressant analys. Jag tänker inte polemisera med det, men jag funderar på, för egentligen kärnan i din argumentation egentligen är ju att egentligen är ju region Östergötland ett rikt hushåll, men det system vi har skapat gör att vi egentligen agerar, eller ute i verksamheten agerar som om vi vore ett fattigt hushåll, och därmed så agerar vi på ett sätt som inte kanske långsiktigt är ekonomiskt rationellt, ungefär så skulle jag säga. Det jag skulle fundera på, jag tror din analys har en jättestor poäng, jag skulle liksom lägga till en sak till i den analysen, och det är ju så att sjukvården är ju trots allt ett sammanhängande system. Förändrar du någonting i ena änden, så skapar det konsekvenser genom hela systemet. Och vad händer egentligen när verksamheter upplever att vi är ekonomiskt pressade, vi måste hålla igen på kostnaderna? Jo, då börjar man titta, vad är egentligen vårt kärnuppdrag? Vad är det vi på den här enheten ska göra? Och allting annat ska vi inte göra. Och då knuffar vi ut åt något annat håll. Om alla enheter inom hela regionen ser sig på det sättet, så kommer vi till slut få ett system där vi liksom skickar runt patienter och skickar runt problem mellan oss. På den enskilda enheten sparar det säkert pengar, men för systemet i sin helhet så blir det snarare kostnadsdrivande. Jag tror det är också en del av den här kostnadsutvecklingen som jag visade på innan lunch här. Men jag tror du har definitivt en poäng i din analys, men jag tror vi ska lägga till också den aspekten att i ett sammanhängande system, där liksom det finns budgetansvar ut med en fast budgetram, så tenderar folk, när de blir pressade ekonomiskt, att liksom knuffa liksom kostnader och i förlängningen också patienter mellan sig. Och det är i sig kostnadsdrivande. Tack. Genmäle Emil. Absolut. Jag gör inte anspråk på att min toar- och pappersliknelse är en heltäckande politisk och ekonomisk analys av våra problem.
Det förstår jag definitivt. Och det är klart att vi har ett system, precis som du beskriver tycker jag, att när vi har ekonomiskt pressade enheter som har i uppdrag att nu måste vi klara våran separata budget, så gör man ju snabba, försöker man ju vidta åtgärder som ska lösa sina egna, men man har kanske svårt att titta på vad får det för konsekvenser för grannen. Mm. Det är kanske skönt för mig att slippa, om jag skickar vidare till någon annan, för någon annan får ta problemet. Och det är det som jag tänker är ett grundläggande problem i en organisation som under lång tid har upplevt att man lever under den här ekonomiska pressen, där man ständigt får höra att ni måste minska era kostnader utan att det blir ett helhetsdiskussion. Och det tror jag att man verkligen, verkligen behöver ha. Att se över de delarna för att komma till rätta med mycket av det som är problematiken. Som såklart. Jag har inget alls att säga emot, tror jag. Du kanske kommer med något bra punchline här nu som sänker mig. Vi kollar. Fredrik, varsågod. Nej, men om vi fortsätter resonemanget här, för vi egentligen skapar det systemet, det är ju vårt system med ramersättningar. Frågan är det som skapar det verkligen ekonomisk effektivitet? Eller är det så att man kanske snarare bör titta på något system där man har en rörlig ersättning utifrån vad man faktiskt presterar eller de facto levererar? Det skulle förmodligen lösa en hel del av produktionsproblem som jag pekade på förut också. Men det skulle också skapa en syn ut i verksamheten där patienten faktiskt är en intäkt för min verksamhet och inte en kostnad, vilket patienten de facto är idag. Kan man vända runt och tänka på det sättet så skulle man kanske få bort en hel del av den ineffektivitet som vi ser i att prägla vårt system på helhetsnivå, så att säga. Bara en tanke. Det var punchlinen. Avslutande genmäle, Emil. Ja, nej, men jag förstår den metoden, men jag, för min del, alltså det är ju ett sätt att styra ekonomin på, och vi testar ju det på lite olika sätt, till exempel med statliga riktade bidrag för kömiljarder och så. Det vi har sett när man har den typen av prestationsbaserade ersättningar, så blir det ju ibland, får det andra negativa effekter, som att man premierar att plocka det som går snabbt och enkelt, och att de kanske med komplexa behov som behöver längre och mer omfattande insatser, de hamnar liksom längst bak i kön för att det blir svårt. Alltså man prioriterar inte dem för att de ger inte riktigt lika bra ersättning och så vidare. Och det där är ju ett rejält problem tycker jag med den typen av ersättningsmodeller. Jag stänger inte dörren egentligen. Vi har ju drivit också i våra budgetar och lyft flera gånger att vi behöver se över de ekonomiska styrmedlen, hur vi jobbar med det. Jag tycker vi behöver titta på hur vi styr och leder organisationen på olika sätt. Jag tror att man kan lägga ner mer ansvar och tilltro till verksamheten för att åstadkomma positiva resultat. Vissa delar ibland kanske också med den typen av ekonomistyrning kan fungera, även om jag i grunden är ganska skeptisk. Så. Men jag tycker att kan vi inte bara, jag och Fredrik har ju skitmycket bra tankar, så vi kan väl bara liksom ge ett uppdrag till oss, och om han och jag kan komma överens så kanske ni andra kan komma överens med oss. Ja, det var väl en uppmaning så god som någon. Vi fortsätter på talarlistan och då går ordet till Per Jameson, Moderaterna framförande. Varsågod Per. Emil och jag och Fredrik kunde kanske stå här uppe hela dagen. Ser mest Emil förstås. Ja, just det. Jag ska visa lite bilder, bland annat ska ni få se vår nya fina logga. Det kommer likna lite det som Fredrik var inne på, men jag ska försöka hålla mig kort. Jag har visat den här bilden tidigare, och jag, på tal om tidigare, som någon sa, så har jag faktiskt mödat mig att gå lite längre tillbaks än bara 2014. Och om vi tittar på hur våra intäkter ser ut, så totalt sett så ser det förhållandevis bra ut. Det finns regioner i Sverige som gör det bättre, men vi har en stadig tillväxt. Och särskilt de sista åren 2017-2018 så är det en positiv total intäktsökning. Även om de generella statsbidragen flackade ut något, så har vi en god ekonomisk intäkt, nära på 18 miljarder totalt.
Men om vi går över till att titta på underskotten i vården, och då har jag valt att inte ta sista raden utan vi fokuserar på vården här. Och då kan man se att sedan 2008 där så har det funnits en, har budgeten och själva underskott, summa sjukvården, har följt varandra någorlunda. Och det beror väl helt enkelt på att man haft någorlunda bra styrning och det har fungerat. Men vi ser ett trendbrott som inträffar 2016 ungefär. Där de här kurvorna börjar släppa ifrån varandra. Och där vi nu är på en... där diskrepansen mellan budgeten och summa sjukvård är ökande i en takt som närmar sig fritt fall. Och då ska man samtidigt komma ihåg bilden jag nyss visade, nämligen att det är ju skillnaden mellan den lila punkten och den röda punkten längst ner. Det är det som är den totala kostnadsmassan som vi har att arbeta med. Alltså det har aldrig funnits så mycket pengar, det har aldrig funnits så många människor, det har aldrig funnits så många personer per capita som har utfört vården. Om vi ser på en ekonomisk bedömning, och den här bilden har jag inte gjort själv utan den har jag lånat ifrån Josefin Bjärsten. Om vi ser på likviditetsutvecklingen i region Östergötland, som vi alltid, i alla fall så länge jag har varit med, har varit stolta över, så ser vi att 2022 är kassan tom om man inte gör någonting. Utan fortsätter med de underskott som vi har nu i den riktningen. Den ekonomiska bedömningen sett över längre period, så ser vi att det ser rätt bra ut ifrån 2004 ungefär och framåt. Det här byggde på kloka gemensamma beslut att man samlade ihop till pensionsskulden. Men om vi fortsätter på det här sättet så kommer vi att redan 2022 då, inte ha en spänn kvar. Vi kommer att äta upp pensionskapitalet. Vi kommer att skaffa oss en ny pensionsskuld. En ny. Igen. Vi är i ett läge för tillfället där det verkligen är ett skifte. Vi kan se hur kurvan vid 2019 börjar sjunka neråt igen. Där nere får vi inte vara. Och vi får inte heller vara det, för att man får inte helt enkelt det. Lagmässigt då. Det kan bli tvångsförvaltning på det där. Även om man nu tog och flyttade upp den här blå kurvan från 2019, 850 miljoner upp, så når den inte nollnivån. Om det bara vore ekonomin så vore det väl en sak. Men det är det inte, utan det är resultaten också. Det här är bara ett av många exempel. Ja, vi ligger inte sämst till. Men om vi jämför vilka som har förändrat sig mest, så är det vi. Och det är outstanding. Det finns ingen region eller... Finns någon landsting kvar? Det gör det inte. Nej. Det finns ingen som har förändrat sig lika mycket som vi har gjort. Och det är inte uppåt, kan jag säga. Alltså om man är bäst i klassen och sen blir dubbelt så dålig, ja, då hamnar man i mitten. Men det, då kan man väl inte gärna säga att det är inte så illa. Vi är i mitten. Med det så yrkar jag bifall till budgeten, till årsredovisningen och till våran anteckning. Tack. Då har på ditt anförande replik begärts av Kajsa Karo, Socialdemokraterna. Varsågod, Kajsa. Tack så mycket. Det börjar bli väldigt många män med diagram, så jag tänkte att ta dags att begära replik. Och det hade också varit spännande här, Per, om du hade också yrkat bifall till våran kommande budget. Det ser vi också fram emot. Per Jameson och Moderaterna vill ju gärna få det att framstå här som att Koalition för Östergötland inte har koll på det ekonomiska läget och att de här pengarna som också görs i underskott bara på något sätt mystiskt försvinner. Och jag skulle ändå vilja motvända mig den bilden lite grann. Utan det är ju så att vi har stora underskott i hälso- och sjukvården och vi har ett underskott på totalen, vilket, som jag också var inne på mitt anförande, är väldigt allvarligt. Men de här pengarna har ju inte bara försvunnit i något mystiskt svart hål, utan det här är faktiskt också pengar som har gått till vård. Som har gått till att vi ser att vi har ett ökat
ökat behov av vård hos våra östgötar. Vi ser att vi blir äldre och äldre. Den medicinsk-tekniska utvecklingen gör att vi överlever väldigt mycket mer än vad vi gjorde tidigare. Vilket också innebär att vi någon gång kommer ha ett större behov av vård. Och därför har vi också valt att presentera den inkomstförstärkning via en skattehöjning som vi gjorde igår. För att vi ser att vi behöver göra åtgärder för att också få en ekonomi i balans. Men också för att östgöten ska få den vård den behöver och att de här pengarna ska gå till vård. Så att jag vill ändå motsätta mig den bilden lite grann som Per och Moderaterna här försöker måla upp. Tack, genmäle Per. Ja, jag har också hållit ett föredrag om med diagram och alltihopa om att pengarna ändå gått till vård. Och det är ju tyvärr inte riktigt sant i det här fallet. Eftersom att under den här perioden så har den administrativa bördan och den administrativa delen av organisationen ökat ganska kraftigt. Så därför så är det inte helt sant att det har gått till vård. Snart kommer också att sägas att vi har stora kostnader för hyrpersonal och liknande. Och det är förhållandevis sant, men inte ens det riktigt slår på resultatet så mycket som man vill peka på. Vi ligger under 2% och med det så är vi faktiskt bäst i klassen. Eller runt 2% i alla fall. Men det är ändå så att de här personerna utför vård på riktigt. Det är ju de som utför kanske mest vård. I alla fall i antal besök. Och på den sidan så är det ändå så att man kan inte ha 100%. Det är inte lönsamt det heller, för då måste man vara ha för stor personalkapacitet. Så där finns det en onödig utgift, om man nu ska kalla det, på kanske 0,5%. Kanske. Alltså, jag skulle faktiskt vilja säga att för tillfället så har ni inte koll. Och det visar den här linjen. Och saken är den att om vi nu skulle titta på vad som händer in i 2019 så fortsätter den i samma riktning. Ja, för tillfället så är det utan koll. Och det skulle jag faktiskt säga att det har revisorerna tydligt tagit upp idag. Och vi kommer alldeles strax få veta det. Och jag vet inte om jag är arg, ledsen eller lite rädd. För det här känns riktigt, riktigt illa. Avslutande replik, Kajsa. Men jag tycker att Martin Tholéns exempel som vi hörde tidigare sätter fingret på den utveckling som vi också ser i både Östergötland men också Sverige. Hur vi också har patienter idag som vi inte tidigare hade. Vilket ju också ger effekter på den ekonomi som vi också ser att vi har. Skulle fortfarande säga att vi vet stora orsaker till de underskotten som vi har. Men att vi också behöver jobba, precis som jag var inne på förut också, med fortsatta effektiviseringar. Att vi blir lite bättre hela tiden. Att vi hittar de där lösningarna som också löser operationskapacitet. Men att säga att vi har en ekonomi som bara mystiskt försvinner, det är en bild som jag motsätter mig, och jag tycker att vi utifrån det jag också har beskrivit förut har en handlingsplan för läget framåt. Tack. Och då antar jag att Per inte vill ha något avslutande genmäle där. Då går vi över på talarlistan och då är det Jonas Andersson, Vänsterpartiet, som har ordet för anförande. Varsågod Jonas. Tack ordförande. Jag ska försöka vara inte allt för långrandig för arbetsmiljöns skull. Kan vara bra kanske. Årsredovisningen tänkte jag belysa lite grann utifrån miljöns perspektiv. Du har inte knappt varit uppe på tapeten alls än så länge idag. Regionen har med sin omfattning i användning av exempelvis förbrukningsartikel och livsmedel en betydande roll i regionala omställningsarbetet. Därtill ligger även rollen i att fler ska välja ett kollektivt resande. Och så får man inte glömma den här regionens del i att nå de nationella miljömålen. Kajsa Karro och Julie Tran försökte i sin anförande påskina att miljöarbetet är positivt. Agneta Niklasson fortsatte i samma anda och lyfte några små steg i omställning. Men det här är långt ifrån tillräckligt. De regionala miljömålen för 2018 är dess helhet inte uppnådda. Det är gulmarkerade i redovisningen. Men det anmärkningsvärda är att slutmålen för de här är ju då 2020. Och det är inte långt tid kvar än. Typ 1,5 år ungefär. Så det går för långsamt och det till och med går bakåt på några områden.
Så bara för att visa på några exempel som det är tyvärr ett negativt resultat för miljön, så kan vi då nämna att fler resor med bil till arbetet och de reser längre. Takten i omställning av förbrukningsartiklar är inte tillräckligt för att nå målen, samtidigt som förbrukningsartiklarnas del i koldioxidutsläpp bortses redovisningen. Det är lite anmärkningsvärt. Andelen ekologiska livsmedel har inte ökat på 3 år, den har legat still på ungefär 36%. Och närproducerat finns inte med som mål ens, utan någon form av kartläggning pågår fortfarande. Här finns det alltså kommuner i Östergötland som ligger långt före regionen i den här frågan. Sen finns det 2 namngivna projekt i egen solelsproduktion som nämns, ytterst marginell utveckling av den potential som finns inom på regionens alla fastigheter med vissa markområden, så är det här väldigt lite. Här ligger också våra kommuner före. Sen har jag till sist 2 värstingar att ta upp. Och det, dels är det tjänsteresorna. De ökar med 8% med bil eller framförallt flyg, där 2/3 står för utsläppen av flygresor. Det är lite värre häftigt, va? Vi ska gå tvärtom, ska vi göra. Eller om vi tittar på den, hur mycket avfall som bränns i regionens verksamheter. Det har ökat från 28 till 32 kilo per vårdtillfälle. Så det går också åt fel håll. Alla känner ju till Greta Thunberg. Hon har varit talat inför något större församling än här, där hon har försökt ingjuta en miljöpolitisk panik. Majoriteten i den här församlingen får nog visa på lite panik i alla fall, och mycket action om regionens miljömål ska kunna uppnås 2020. En sak är säker i alla fall, det här tempo som är just nu i omställning, som majoriteten har visat, duger inte, den är för långsam. Vi inom Vänsterpartiet har höga ambitioner för vårt miljöarbete, nationellt och regionalt. I detta läge inte vill jag visa på den positiva effekt som resandet inom kollektivtrafiken haft på sommarlovsbiljetterna. Det är lite synd, för det var en succé. Även om det årsredovisen tillhållas med siffror för att lägga en dimridå över effekten, så var 15,7 miljoner i statsbidrag det som gav trafiknämnden dess positiva resultat. Tack. Då har på ditt anförande Agneta Niklasson, Miljöpartiet, begärt replik. Varsågod Agneta. Ja, du tog upp ganska många saker i ditt anförande. Jag tänker inte kommentera alla, men jag vill notera ju då att Vänsterpartiet är med på att försöka öka takten, och det är ju väldigt bra. Vi har ju i finansplanen lagt in ett väldigt stort uppdrag som vi just nu håller på med, att regionen ska anta en klimatfärdplan. Och i ägarberedningen är det ett av våra större uppdrag nu under det här året. Där kommer vi bland annat och titta precis på det som du nämner, att allt material, förbrukningsmaterial som används i vården, är ju en väldigt stor del av eller bidrar till en väldigt stor del av de klimatutsläppen. Så där har vi verkligen någonting att jobba. Och jag lyfte upp det här till exempel förut också, med att gå över från engångskläder till flergångskläder. Det finns väldigt, väldigt mycket att göra där. Och där är ju ändå gott att säga att Östergötland ligger långt fram när det handlar om hållbar upphandling. Vi arbetar tillsammans nationellt. Det finns flera regioner som jobbar med det här. Och Västra Götaland till exempel jobbar jättemycket med det här. Och vi försöker ju hjälpas åt att hitta bra lösningar. För att visst är det så att vad regionerna gör spelar väldigt stor roll. Alla regioner är ju stora inköpare av material, och går vi samman då blir vi ju verkligen en stark kraft. Så i den delen vill jag ändå ge dig ett lite lugnande besked, att vi håller på att jobba med det här, men jag kan hålla med dig om att det är mycket som går alldeles på tok för långsamt. Och det handlar väldigt mycket om beteendeförändringar, det du pratar om med tjänsteresorna till exempel. Det är väldigt mycket beteende i det här. Det finns mål tagna och det finns också möjligheter, men det är svårt att ändra beteenden. Tack. Genmäle Jonas. Om jag ska då tolka dig rätt, Agneta, då innebär det att de här miljömålen som redovisas i årsredovisningen 2018
som är då tanken att man ska uppnå 2020, att man inte kommer att uppnå de 2020 då? Det var ju ett väldigt högt mål som sattes förra mandatperioden om att nå klimatneutralitet 2020. Och ja, vi är ju inte riktigt där än. Jag tror att vi kommer ha kommit en bit på väg, men det är ju inte alldeles säkert att vi når målet fullt ut. Men det ska ju inte göra oss missmodiga, utan det gäller ju att jobba på. Att sätta höga mål är ju många gånger bra för att det driver utvecklingen. Men det kan ju också då synas som att man har misslyckats när man inte når det här målet. Så det är alltid svårt att sätta ett mål som är lagom. Att man har en hög ambition och spänner bågen och så och har någonting att sträva emot. Men samtidigt får det inte vara ouppnåeligt. Men vi är inte framme vid 2020 än. Jag tror vi kommer att ha kommit en bra bit på väg. Tack. Avslutande igen med Jonas. Ja, därför jag nämnde liksom våra kommuner och länet, för många av våra kommuner i det här länet har ju ambitioner även dem, och de har även också satt upp mål som de når. Så att det är det som jag liksom är tveksam på i årsvis, att vi inte når de målen som är tänkta. Och det är väldigt synd, tycker jag. Tack, då är det här replikskiftet avslutat. Ordet går till Maria Almsåker, Moderaterna framförande. Varsågod Maria. Så mycket. Och mycket kan man säga om 2018. Kurvor som går uppåt som egentligen borde gå neråt. Och tvärtom. Kurvor som borde brytas. Jag ska fokusera på medarbetarperspektivet. Medarbetarna är det viktigaste regionen har. Utan dem så stannar vi. Och i årsredovisningen är alla nyckeltal gula eller röda. Det visar rött på en arbetsgivare som är attraktiv. Och det är allvarligt. Helst eftersom vi har en brist på sjuksköterskor i 24-7-verksamheterna. Där har vi ett problem. Och som vanligt tror jag att problemet beror på struktur och organisation. Det vill säga att det är ett ledarskapsproblem. Är tydligheten i organisation, ledarskap och struktur och förväntningar hög, då trivs medarbetarna och även cheferna bättre. Och för att det ska funka så behöver vi ett bra arbetsmiljöarbete. Och så är det i alla verksamheter. Det gäller ju inte bara i sjukvården. Vi har faktiskt haft ett konkret exempel här uppe på scenen. Och det var när etikpriset delades ut. Då sa chefen där att de hade strukturerat upp arbetet. Medarbetarna hade fått ett lugn. De har slutat stressa och producerar mer vård med samma resurser. Det är sån kunskap och förståelse som behöver spridas i region Östergötland. För jag ser tyvärr Region Östergötland som en atlantångare med många läckage och otydlig riktning. Men det finns små enheter som har insett att någonting är på gång och att man måste våga förändra. Man måste täta läckorna. Det måste bli fler enheter som förstår det, och det är snabbt. Och för det krävs faktiskt ett tydligare politiskt ledarskap. Annars finns det risk att atlantångaren sjunker. Tack, och på ditt anförande så har Alexander Höglund begärt replik. Varsågod Alexander. Tack för det, och tack Maria också för ditt anförande. Jag delar mycket av det du säger. Jag håller med om att medarbetarna är vår absolut viktigaste resurs. Det är de som får vår verksamhet gå runt. Det är de som är våra vardagshjältar. De räddar ju liv på riktigt. Jag håller också med dig på att vi måste bli bättre. Jag tycker att du drog liknelse med en atlantångare. Jag tycker ändå att kursriktningen är rätt satt. Du nämnde ju arbetsmiljöarbete, tror jag också. Det är något jätteviktigt. Jag vill bara påpeka att koalitionens verksamhetsplan för RS för 2019 antog också som ett särskilt insatsområde att just det systematiska arbetsmiljöarbetet var något man skulle koncentrera sig extra kring, och det pågår ju också. Likväl som det gör det med de så kallade magnetmodellerna som är evidensbaserade attraktivitetshöjande åtgärder för att locka till oss och bibehålla sjuksköterskor. Så jag håller med dig, vi måste bli bättre, och det har jag för avsikt att vi ska bli. Vi, personalberedningen, och där även du ingår. Tack. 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 Då
Då är replikskiftet avslutat. Då går ordet till Jan-Ove Larsson, Moderaterna, framförande. Varsågod Jan. Tack ordförande, fullmäktige. Trafik- och samhällsplaneringsnämnden redovisar en ekonomi i balans. Vi är tilldelade en påse pengar av regionfullmäktige, det vill säga oss alla här inne. Jag hyser ingen stor förhoppning om att vi i juni eller framåt kommer att tilldelas väldigt mycket mer medel än indexering av beloppen. Så det gäller att Trafik- och samhällsplaneringsnämnden fortsätter sköta sitt fögderi med de pengar som finns i påsen. Och nästan alla de pengarna i påsen tillhör kollektivtrafiken, nästan 800 miljoner kronor. Men ni har ju massa andra områden också. Ja, det har vi. Vi har ju infrastrukturhantering, vi har miljö och klimat naturligtvis som varit uppe här, vi har landsbygdsutveckling, strukturbild, alltså någon form av regional planering och lite annat. Men där finns inga pengar till det och behövs inte heller annat än en liten summa som finns i den påsen som gäller medel till viss landsbygdsutveckling. Då pratar vi om pengar runt 10 miljoner totalt max. Utan de bästa, mesta resurserna utöver till kollektivtrafiken, pengarna, är den personal som jobbar med att, för vi är också en regionutvecklingsnämnd med de frågor vi har att göra. Det är personella resurser som har att verka för den regionala utvecklingen, och kostnaden för den personalen ligger under regionstyrelsen, så det är ingenting som finns med i vår budget rent penningmässigt. Vi hanterar också en hel del pengar till infrastruktur, men det är statliga medel, alltså till våra länsvägar, regionala vägar, som går direkt från Trafikverket till de projekten, men det är vi som bestämmer hur de pengarna ska användas. De här 800 miljoner kronorna, jag koncentrerar mig då på kollektivtrafiken, det är utmaningar att vi kommer inte få mera pengar, jag är alldeles övertygad om det, utöver index. Vi har en växande befolkning, vi har nya bostadsområden, vi har ambitioner att ta mer resande från den motorburna trafiken, och det ska vi göra med de pengar som finns. Vi är också med och utvecklar ett nytt tågsystem. Det kommer upp lite senare i hela Mälardalen, inklusive Östergötland. De pengarna som är tänkta till det finns redan med i den här påsen på 800 miljoner kronor. Föregående år, lite märkligt tyckte vi i nämnden, så togs det ett litet hål i påsen och det dränerades på 8 miljoner kronor på grund av tillståndet i regionen, och jag förutsätter att det hålet var en engångsföreteelse när det gäller besparingarna, men samtidigt så ligger det då ett väldigt stort ansvar för Trafik- och samhällsplaneringsnämnden att jobba utifrån de medel som finns, och eftersom vi behöver mer kollektivtrafik och den är subventionerad av regionen så måste kollektivtrafiken bedrivas effektivt. När det gäller själva målen, här tidigare när jag var uppe i en replik till Julie så pratade jag om det röda på kollektivtrafikens marknadsandel, så jag berör inte det mer. Utan mer om det som Per Larsson pratade om också, det här med samrådsstrukturen. Vi har haft en väldigt bra samrådsstruktur i Trafik- och samhällsplaneringsnämnden med samhällsbyggnadsfrågor och inte allra minst när det gäller kollektivtrafiken. Och det samråden formella är nu skickad upp i hierarkin till ett strategiskt samråd. Men vi kommer ju fortsätta med att vi har döpt om samrådet till nätverk, och det kommer, och sen har det nu benämnt som forum. Jag hoppas verkligen att det här kommer att fortsätta på ett bra sätt. Som enda kvarvarande från presidiet i TSN 2018 och också från starten 2012 när det var startade trafiknämnden, så vill jag säga att det är en nämnd som fungerar och har fungerat bra. Det är många initiativ som har tagits. Det är skogsstrategi, en bredbandsstrategi, livsmedelsstrategi, strukturbilden, internationellt arbete och mycket, mycket mer. Och jag är nöjd med det, och jag är också väldigt nöjd med den tjänstemannastab som bistår oss i Trafik- och samhällsplaneringsnämnden med allt det arbetet som behövs för att driva utvecklingen framåt.
Nu står vi inför 2019 med många utmaningar inom infrastruktur, kollektivtrafik, landsbygdsutveckling, miljö, klimat och mycket annat. Och jag ser fram emot den kommande mandatperioden och med det nya presidiet och den nya nämnden. Och jag yrkar därmed bifall till årsredovisningen och begär också att den här protokollsanteckningen från Moderaterna och Kristdemokraterna får föras till protokollet. Tack för det, Jan. Vi går vidare på talarlistan och då är det Madeleine Pavlidis, Liberalerna, som har ordet för anförande. Varsågod, Madeleine. Tack så mycket. Ska jag sänka lite? Så. Jag ska prata om ögonsjukvården. Jag kommer att prata om 2018 och gå till 2019, tillbaka till 2018. För det finns en röd linje däremellan. Vi har haft en lång tid haft problem med tillgängligheten inom ögonsjukvården, en väldigt lång tid. Och vid senaste hälso- och sjukvårdsnämndens sammanträde så beslutades att man skulle ge ersättning till ögonkliniken, att Capio på lasarettet i Motala skulle få pengar för att kunna minska kön. Och det är för att erbjuda patienter som man misstänker har kataraktsjukdom, det vill säga gråstarr. Då ska man först få en remissbedömningsbesök, och om det är befogat att man ser så pass dåligt så ska man få en operation inom en rimlig tid. Och det finns 2000 patienter som väntar på kö. Man kan även välja att få en valfrihetsremiss. Men det finns äldre patienter som inte vill åka till andra län. Och via den här satsningen så kortas dels tiden för undersökning och eventuellt operation, så att det, och att det kan ske i Östergötland. Och det gynnar dessa äldre patienter. Vid det sammanträdet hos hälso- och sjukvårdsnämndens så var vare sig jag eller min partikamrat närvarande. För min del så var det av personliga skäl. Och givetvis hade det varit bra om någon av oss hade varit där vid beslutet, så att väljarna kunde se i protokollet att även Liberalerna var delaktiga i beslutet. Men det kan hända att man kan få förhinder. Och det innebär inte att vi inte är aktiva vid nämndens övriga möten. Vi liberaler har i stort sett, även förra mandatperioden, påpekat vid de flesta hälso- och sjukvårdsnämndens sammanträden att vi måste få bukt på de långa väntetiderna. Vi har i koalitionen diskuterat hur vi ska förbättra tillgängligheten inom ögonsjukvården flera gånger för att komma till konsensus. Och beslut tas efter samråd mellan de partier som ingår i koalitionen. Vi liberaler vill gå längre. Via sociala medier har vi liberaler fått frågan från några ledamöter från oppositionen om var vi står i frågan om att införa vårdval inom ögonsjukvården. Och vi står fast vid att ett vårdval är ett bra förslag. Vi tror att tillgängligheten skulle öka för patienterna. Men det finns även en nackdel. Man måste se helheten. En nackdel kan vara att personal från universitetssjukhusets ögonklinik eventuellt kan börja jobba inom den privata verksamheten. Och då utarmas ögonkliniken på personal. Och det i sin tur gynnar inte patienter som behöver ögonsjukvård. Även när det gäller andra ögonsjukdomar förutom vård för gråstarr. Vi liberaler ingår i en koalition. Och det innebär samarbete, så vi får alla kompromissa. Vi kommer fortsätta att arbeta för en förbättring av tillgängligheten för dessa patienter. Och nu går jag tillbaka till 2018. Eftersom ögonsjukvården står inför stora utmaningar så testar ögonkliniken nya sätt tillsammans med optiker och vårdcentraler. Optiker erbjuder kunder undersökning av ögontryck för att hitta om människor har grönstarr, det vill säga för högt tryck i ögonen, så att man kan upptäcka det i tid. Sen finns det 4 vårdcentraler som testar att genomföra ögonbottenscreening,
på sina diabetesmottagningar för att tidigt upptäcka förändringar hos patienter som har diabetes, synförändringar i ögonbotten. Vi behöver fortsätta att finna nya vägar inom hälso- och sjukvården för att kunna möta efterfrågan från våra medborgare även i framtiden. Och sen är det även så här att om man själv misstänker att man kan ha gråstarr så går man till optiken och de skriver en remiss till ögonkliniken. Och om man har så pass dålig syn så får man remiss dit. Sen om man har opererats så gör man efterkontrollen även hos optiker. Och på så vis avlastar man ögonkliniken. Jag yrkar bifall till regionstyrelsens förslag. Tack Madeleine, och på ditt anförande sa Fredrik Sjöstrand. Moderaterna begärt replik. Jag ber debattören att hålla sig till ämnet som är årsredovisningen 2018. Tack. Det kan bli svårt eftersom jag kommer att replikera på innehållet i det. Jag har full förståelse för att man, när man sitter i en koalition så behöver man kompromissa. Det som är ju lite jobbigt är att om man tittar på den här SVT-valpejl och frågar liksom vad partierna svarar så kan man ju konstatera att det finns en väldigt stor majoritet i hälso- och sjukvårdsnämnden för att införa ett vårdval om man läser den. Det är ju det, där det blir lite knepigt kan man ju tycka. Nej, vi kan väl säga så här att vi har ju länge propagerat för ett vårdval och när vi nu la yrkandet för senaste gången på senaste hälso- och sjukvårdsnämnden så lyfter vi också liksom lite grann kring de här frågeställningar som är de här problemen som du är inne på. Vi lyfter bland annat forskning som ett område som man på något sätt måste inarbeta och tänka i när man bygger ett vårdval. Från början när vi införde vårdval så hade vi en hel del problem kring vår restutbildning av läkare som då fanns inom. Och det har vi så småningom hittat en modell för att liksom hantera det inom ramen för vårdval. Man skulle nog kunna hitta modeller för att lösa de där problemen som du pekar på här också. Så det tror jag nog, om man liksom... Men det handlar ju om att först måste man ju bestämma sig för att man ska ha ett vårdval och sen går man liksom in i sådana diskussioner och processer. Vi har ju valt nu från oppositionen så att vi tyckte ju ställa oss bakom koalitionens förslag. Och i praktiken så är det så att vi kommer vara lite vilande kring det här med vårdval året ut i alla fall. Och sen får vi se vad händer med den här satsningen. Får vi verkligen de effekter som vi alla hoppas på? Gör vi inte det, då måste vi liksom ta ett nästa steg och då kommer nog diskussionen om vårdval upp ett varv till. Jag vill först säga att om man lämnar in någonting vid sittande möte så är det inte så vanligt att en nämnd säger ja till det. För det beror på vad har tjänstemännen mer att göra. Man måste se helheten. Det är inte bara att säga ja tack, ja tack, ja tack till alla förslag som kommer från oppositionen. Ibland så säger vi ja. Och så här var det även när du och jag var i en allians tillsammans. Så det är en avvägning från fall till fall. Men vi kan ju konstatera att vi båda tycker att det är inte bra. Det är alldeles för lång väntetid. Och nu provar vi med det här och ser vad det leder till. Annars får vi ta nya tag. Och sen återvänder vi till debatten om årsredovisningen. Tack. Och avstår jag i så fall. Ja, det var ingen ytterligare replik där. Då går ordet till Finn Bengtsson, Moderaterna, för anförande. Varsågod Finn. Tack så mycket ordförande, fullmäktige åhörare. Ja, det är precis som ordförande sa, vi debatterar ju och diskuterar årsredovisningen och inte minst då mot bakgrund av den väldigt svidande och allvarliga kritik som revisionen har riktat, som är så snuddande nära ett förslag till avslag på ansvarsfrihet som man kan komma, vilket ju verkligen sätter detta i ett perspektiv. Koalition för Östergötland består av ideologiskt en ohelig allians av både socialistiskt och borgerligt inspirerade partier. Samma oheliga allians konstellation regerar faktiskt också landet med stöd av Vänsterpartiet. Den kritik som har riktats av Moderaterna och Kristdemokraterna mot den politiska ledningens handfallenhet inför det som revisionen påpekar är att det saknas en analys. Och en analys som i sin tur är så pass djup så den kan leda till en politisk ledning av rang. Det är det som är det stora problemet. Men för att uppnå en sån här analysförmåga som leder till vettiga förslag om vilka strukturella förändringar som är nödvändiga att vidta, så är det inte att under 4 års tid anställa en person varje dag i genomsnitt, inte minst mot bakgrund av de fakta som
Fredrik Sjöström visade, där det visar sig att inget befolkningssegment har ökat i den takt som vi har anställt folk i den här regionen. Och detta då i ett läge där vi alltså dessutom har en ökad skattebörda från nationellt håll. Och då är det inte heller vettigt att föreslå att vi i oträngt mål ska liksom konfiskera redan hårt beskattade östgötar med ytterligare 850 miljoner kronor. Jag tror att allt framgångsrikt politiskt ledarskap på såväl nationell som regional och kommunal nivå utgår från en bärande samhällsidé, en värdegrund, en ideologi. Vad det då gäller den konfiskatoriska skattehöjning som föreslagits av koalitionen och som sannolikt kommer att påräkna stöd av Vänsterpartiet, så ligger detta ju väl i en ideologisk linje med en politik som förespråkar av de tre vänsteralternativen, Vänsterpartiet, Socialdemokraterna och Miljöpartiet, både på nationell nivå och i denna församling. Men hur är det ställt med den ideologiska kompassen för Centerpartiet och Liberalerna i vår region? Medan Centerpartiet och Liberalerna på nationell nivå framgångsrikt har tvingat den rödgröna regeringen att driva en tydlig skattesänkarpolitik, så lyckas Centerpartiet och Liberalerna i denna församling med det omvända. Att med öppna ögon, men i dunket sinne, stödja en drakonisk skatteökning som medför en extra skattebörda för till exempel en person med 35 000 kronor i årsinkomst på 3 600 kronor, och ännu värre för en fattig pensionär som kanske får en ökad skattebörda med 1 500 kronor. Var finns ideologin, analysen och logiken i detta? Det frågar jag Centerpartiet och Liberalerna i denna församling. Tack för ordet. Tack. Jag förstår att skattefrågan är angelägen att diskutera. Det hör inte heller egentligen till årsredovisningen. Men vi har ju en replik begärd av Alexander. Det var angreppet. Du får svara på angreppet. Du är välkommen att göra det. Jag vill bara påminna debattörerna om vad det är vi behandlar. Då går ordet till Alexander Höglund, Liberalerna, för replik. Yes. Varsågod, Alexander. Tack för det. Och ni får ursäkta att jag fortsätter att hålla mig långt utanför ämnet. Då, men jag tänker att det inte ska stå helt obesvarat ändå. För den liberala kompassen, den tycker jag ändå jag äger. Och vi har ju resonerat så här inom Liberalerna, att varenda väg ska vara uttömd. Det ska inte finnas mer innan man kan tillgripa ett alternativ som skattehöjning. Vi har ju varit i det här nuvarande styret sedan 2014. Och den här debatten som vi sett idag med de här graferna från oppositionen, där man visat de här stora underskotten, de har ju följt, och det är ju den verklighet som man har och brottats med. Och under de här åren som har gått så har en rad åtgärder blivit vidtagna. Vi har sett att senast förra året, med de besluten som tog i RS mars 2018, så har vi fått en effektivisering på ungefär 100 miljoner. Det var inte tillräckligt, men det var i alla fall något. Men min fråga blir, du som inte står bakom skattehöjningen som komplement, hur ska du sluta det här gapet? Och alla de här åtgärderna, översyn av organisation och ledning, det är ju sådant som pågår. Men vad är det konkreta som ska vända situationen här och nu, så att vi inte ska göra den här djupdykningen som faktiskt kan få vital verkan på viktig vårdverksamhet? Jag känner lite svaret skyldig där, när det går till ett sådant angrepp. Tack. Tack. Då är det genmäle. Varsågod. Tack, ordförande. Det här hänger ju absolut ihop med årsredovisningen. Det är nämligen så att den kritik som har riktats ifrån moderat och kristdemokrats håll har ju varit att man har varit oförmögen att sansa sig och göra en korrekt analys. Och Kajsa Karo sa här bland annat att det är bara analys och analys och analys. Gå till handling istället. Ja, det kan man ju göra. Men när man sedan leder till en handling där man, som jag säger, i oträngt mål, oreflekterat ifrån en borgerlig sida går in och säger en kraftig skattehöjning, som i de siffrorna jag visade kommer att drabba östgötarna på ett väldigt anmärkningsvärt sätt, då är detta faktiskt en ideologisk fråga. Varför vill
centralt liberaler och centerpartister sänka skatterna för att just uppnå en bättre statsfinansiell balans. Gäller inte samma typ av ideologiskt tänkande här, att en sänkt eller en bibehållen landstingsskatt på låg nivå kan göra att man faktiskt också får en klart bättre ekonomisk situation för de medborgarna som berörs? Skattehöjningen till exempel för fattigpensionärerna är kanske slår ut möjligheten att till och med söka den vård de har rätt till, och på vilket sätt man liksom gynnar en redan drabbad ekonomisk situation genom att ytterligare lägga en börda av skatt på dem. Höginkomsttagarna klarar sig nog, men alltså de låga inkomsterna klarar sig inte. Tack. Tack. Genmäler. Eller fortsatt replik. Förlåt. Varsågod, Alexander. Ja, som sagt, det är ju inget ogrundat där som man snyter ur näsan, och sannoliken inte som liberal representant, utan det är helt tvärtom. Och det har gjorts gedigna analyser. Om vi tar de vårdcentrum som drabbas av de största underskotten, Sinnescentrum och CKOC, så har man under senaste decennier till och med haft externa genomlysningar för att komma till rätta. Man har vidtagit åtgärder, det ligger kraftfulla åtgärdsplaner. Men någonstans märker man också att det går inte att sätta ett högre tryck på verksamheten, för till sist slår det tillbaka och vi ska upprätthålla en god vårdkvalitet även fortsatt i Östergötland. Men jag hör din kritik, men jag hör inte dina idéer till att själv täppa det här gapet. Tack. Avslutande genmäle, Finn. Tack, ordförande. Jag måste ändå säga att det är förvånande att höra ett sånt här argument ifrån en liberal människa. Ofta är det så att moderater som liberalkonservativa vill gärna se till att vi har ett starkt stöd gemensamt för gemensamma intressen. Där liberalerna ofta är väldigt avvisande mot detta, ofta väldigt mer liberala när det gäller att föreslå skattesänkningar. Nu plötsligt gäller en helt annan dogm här, och jag har fortfarande inte fått ett klart begrepp över varför denna ideologiska omsvängning sker i den här regionen, men inte i samma parti. Partikonstellation i regeringsställning, där man tvärtom driver Socialdemokraterna och Miljöpartiet framför sig för skattesänkningar. Tror verkligen ni att man vill förstöra statsfinanserna genom att driva den politik som 73-punktsprogrammet innebär på riksnivå? Om inte, så bör man försöka bedriva samma typ av politik i regionen. Tack. Det är ju några stycken som har försökt begära replik efter att anförandet var avslutat, och det är alltså så att man enligt arbetsordningen måste begära replik under anförandet. Däremot går det ju bra att fortfarande anmäla sig till talarlistan om det är så att man vill försvara sina ställningstaganden. Sen är det min uppfattning fortfarande att skattefrågan och koalitionens ställningstagande igår inte har någon som helst bäring på ansvarsfrågan för 2018 och den ekonomiska situationen. Annat än att man kan använda det som ett målande exempel i sin retorik. Men här och nu så är inte frågan om skatten uppe för avgörande. Då går ordet till Kristina Hasselroth, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod, Kristina. Ordförande, ledamöter. Jag håller med om mycket som har sagts här uppifrån, och det härifrån och därifrån och därifrån. Och jag är inte nöjd med det ekonomiska utfallet, och det är många som har pratat om det. Men om vår budget hade tagits hade livet varit bättre, sa Marie. Hon kommer där, ja. Jag håller inte med. Förvånande nog så tror jag ju inte riktigt på det. Vi är fler äldre, men framförallt fler äldre med jättestora vårdbehov och ökade medicinska möjligheter att bota och behandla via läkemedel, operationsmetoder och nya apparater, men med färre händer tillgängliga. Det är en utveckling som inte kommer att avstanna. Och jag tror, precis som det står berättat om, den utvecklingen som det står om i årsredovisning 2018, att det här stora förändringstrycket som vi ska behålla, vi måste fortsätta utvecklingen mot tidiga förebyggande insatser. Både egna men också i samverkan. Genom nära vård,
genom förändrade arbetssätt med sidledsansvar. Jag älskar det ordet. Faktiskt, både politiskt och professionellt. Där skötten finns, kanske i skolan till och med, eller hemma, digitalt, via hembesök, på vårdcentraler, på sjukhus. Det måste vi fortsätta. Och tydliga måste vi också vara när det gäller roller och ansvar. Från politik till praktik. Och flera har pratat om det. Och där är det ju en balansgång mellan oss. Där vi har olika uppdrag. Men jag hoppas på, och jag hör ju både Emil, Fredrik, Maria, Marie, Kajsa, alla här. Jag ser fram emot en konstruktiv diskussion mellan våra olika politiska forum. Mellan politiker och professionella på ett annat sätt. För tydlighet och systematik behövs alltså. För förändringar lär ju komma. Eller hur? För det är ju så, oavsett vem eller vilka det är som styr, så kommer gapet mellan behov och resurser eller mellan möjligheter och resurser att bota och behandla och inte minst mellan förväntningar och resurser. Kanske kommer det eventuellt att minska lite, men det kommer ju, det gapet kommer aldrig helt att slutas någonsin. Jag yrkar bifall till årsredovisning. Tack, och inte oväntat så har ju alltså Marie Morell, Moderaterna, begärt replik på ditt anförande. Varsågod Marie. Tack så mycket. Jag kan inte låta bli. Ja, det kan ju, det var väl lite raljant naturligtvis och lite med en grimt i ögat som jag sa det där tidigare. Men det är faktiskt inte helt oviktigt. För det hänger faktiskt ihop med den utvecklingen som du beskriver. Ja, den är nog väldigt svårt för oss, åtminstone nu, att rå på allt babyboomen på 40-talet och så vidare. Det är lite svårt att göra någonting åt idag. Men att ha en idé, att ha en vision, att ha en bild över en målbild vart man vill. Att ha ett ledarskap som står bakom den målbilden och genomför den och vet vart man vill driva verksamheten och ha den visionen framför sig och veta och ha en idé över hur man ska möta den där utvecklingen. Det är det som är skillnaden i en budget och också i ett ledarskap för en region. Och det är väl där någonstans som egentligen är essensen i hela den kritik som vi har kring 2018 och egentligen hela förra mandatperioden. Och där jag då som sagt hoppas att vi nu kan vända blad och gå vidare till någonting nytt. Och du la själv upp en bild häromdagen på Facebook. Ni hade haft någon liten intern övning internt med ditt parti där och du skrev det var något citat Olof från Palme. Där det handlade just om det här med att faktiskt att politik är att vilja någonting och ha en idé över vart man vill komma. Och jag skrev tillbaka till dig att jag hoppas att det ska få vara vägledande den här mandatperioden. Och det menar jag på uppriktigt att vi faktiskt ska kunna ha det där samtalet som du nämner och faktiskt ha den diskussionen på riktigt med varandra om framtidsutmaningarna. I vår budget då som vi lagt fram har vi ju till exempel föreslagit, och det fanns ju också med nu delvis i finansplanen, att vi faktiskt ska jobba med en ordentlig framtidsanalys. Det är någonting som vi har saknat i den här församlingen under en längre period, att faktiskt ha beredskap för den där utmaningen som du väl beskriver. Men allt det här förutsätter en idé, en vision och ett ledarskap som orkar och vill ta oss dit. Generella, Kristina? Ja, att vara tydlig i sitt politiska ledarskap, det har jag ingenting emot. Jag har inga svårigheter där och det vet du mycket väl. Och jag har varit med och tagit väldigt svåra beslut. För jag tror att det är det som kommer att gå åt. Den här Atlantångaren, som Maria kallade detta för, det är svårt att styra över det. Och jag tror också att tydlighet och systematik och ett väldigt stort utvecklingsarbete, både när det gäller den politiska delen men också den professionella delen, kommer att gå åt. Det kommer att bli svåra beslut.
därför att man ska göra saker på ett annat sätt. Och det är också så att var tid har sitt. De behov som vi ser nu, de har ju aldrig funnits förut. De möjligheter som finns nu, de hade heller aldrig funnits förut. Och ändå så hänger man upp det på den gamla atlantångarens sätt att köra fram över havet. Och det här kommer vi nog att behöva vara fler om att bestämma över. Jag tror att vi har, eller jag tror, vad säger jag det? Jag vet att vi har idéer kring hur det här ska bli framöver. Svårigheten är ju att få till det långsiktigt utan att bli otydlig. För att tydligt politiskt ledarskap, det måste till. Och jag vet inte om den värdegrund du står på kan räcka till för det. Avslutande replik, Marie. Ja, jag vet inte om det har bara med värdegrund att göra, men jag tror att, att ändå vilja, att politik är att vilja göra någonting. Det står jag för. Och det har jag saknat i den här diskussionen många gånger, över att man faktiskt har en vilja över vad man faktiskt vill göra. Och det är väl där någonstans som den här med tydligheten. Nej, men låt oss på riktigt prata om de frågorna som är svåra och viktiga på allvar och ta de diskussionerna. För det blir väldigt lätt att vi diskuterar former och processer och så vidare, men vi tar inte det som är kärnfrågan. Och där behöver vi utveckla de samtalsarenorna så att vi pratar om det som är viktigt på riktigt, som det brukar heta. Och vi har ju föreslagit i många sammanhang konstruktiva analys, liksom dialoger, och jag tycker vi har vi har börjat den resan, men vi är inte framme. Och jag tror att vi behöver liksom identifiera också vad är det som är de här riktigt svåra värdefrågorna, och där kanske då värderingsgrunder eller ideologi eller så vidare på viss del kan komma att märkas. Men vi måste också skapa de förutsättningarna för att ha den diskussionen, och de har inte jag upplevt har funnits på många år. Vi hade dem för ett antal år sedan, men inte på senare år. Men som sagt, det gäller också att ha en idé och vara tydlig med den och tala om den för medarbetarna. Det är 13 000 personer där ute som vi ska leda, och vi har också 450 000 skötar som vi ska serva med den vård och verksamhet som vi bedriver i regionen. Tack. Avslutande genmäle, Kristina. Politik är att vilja, ja. Men politik är också att välja. Och att välja är att göra svåra val. Jag har modet att göra det. Jag vet att det finns en tydlighet vart vi ska. Frågan är om du vågar välja. Tack. Då var det replikskiftet avslutat. Då går ordet till Matilda Ekeblad, Moderaterna, framförande. Varsågod, Matilda. Tack så mycket för ordet. Mycket har ju sagts här uppe, men jag tycker också att det är alldeles för mycket som faktiskt har utelämnats. För visst har det hänt mycket fantastiskt i regionen under 2018. Det är medarbetare som har räddat liv. Det är behandlingar som har lyckats. Och det är forskning som har gått framåt. Men regionens ekonomi och den politiska ledningen har ju bevisat sig vara ett luftslott. Som nu bevisligen, om vi kollar på siffrorna som har visats här idag, så kom fram i resultatet, faktiskt har spruckit. Det jag saknar där uppe, det är konsekvenstänket, det är framåtandan, det är analyser, det är åtgärder. För om jag som aktiv i regionpolitiken inte kan veta vad ni vill göra med den att höja skatten för att rädda det som har varit, hur ska invånarna veta? För det är faktiskt invånarnas pengar ni vill ta mer av. För vi ska inte prata om skattehöjningen här uppe, för det är inte den debatten vi ska ha idag. Men när det saknas allt annat för att veta hur det här inte ska hända igen, hur kan vi inte då ta upp det? För Korre rapporterade igår om den här skattehöjningen. De rapporterade att det kommer innebära ungefär 3 000 kronor extra i dragen skatt för en person i Östergötland som ungefär tjänar lite under en undersköterskelön. Och det tycker jag är viktigt att ta med när vi pratar om toalettpapper. Men för att komma till frågan som jag kanske egentligen gick upp för, det som ligger mig varmt om hjärtat,
Både Socialdemokraterna och Miljöpartiet var här uppe och pratade om den psykiska ohälsan och framförallt hos unga. Jag vill dock stoppa ryggdunkningarna lite. För statistik angående BUP och BUP i Östergötland, det är inte alls svårt att ta fram. Våra väntetider här i Östergötland är svajiga och framförallt så har de varit svajiga. Det är knappt hälften som under 2018 som den här rapporten tar fram som fick en utredning inom den tiden som man ska få. Hur ska vi kunna kolla de här barnen i ögonen och säga att vi har gjort allt? Vi har gjort allt för att du ska få din diagnos. Vi har gjort allt för att du ska få den hjälp du behöver. Vi har gjort allt för att vi ska göra ditt liv i skolan lättare. Det kan vi inte. Och därför blir jag trött på att det är ryggdunkningar. Jag är trött på att vi klappar varandra om axlarna. För vi har inte gjort allt. Och vi kan framförallt inte säga att det har blivit bättre. För vid samma tid som vi är i nu, om vi kollar förra året, så har det alltså blivit sämre. Snart är vi nere på de som börjar få en utredning i tid. I februari var 26%. Och det tycker jag att vi måste ta in när vi står här uppe och när vi pratar och hur vi ska göra när vi ska ta fram framtidens politik. För det är vi skyldiga. Vi är skyldiga min lilla syster, hennes kompisar och alla som går i skolan idag. Vi är skyldiga där de som vill engagera sig i politiken i framtiden. Vi är skyldiga de som är engagerade i mitt ungdomsförbund, SSU. Alla de unga som vill slåss för framtiden som faktiskt inte kan för att man inte får tillräckligt med hjälp. Vi måste också slåss för de verksamhetschefer som var ute i Svenska Dagbladet för ett tag sedan och bönade och bad om hjälp tillsammans med verksamhetschefer från hela landet. Som sagt, jag önskar konsekvenstänk och åtgärder, för det får vi inte här. För några månader sedan så skojade jag och mitt ungdomsförbund om att skicka den politiska ledningen till Lyxfällan. Men frågan är om det fortfarande bara är ett skämt. För det vi ska komma ihåg, det är ju att det inte är oss i den här delen av salen som ni sviker. Det är ju östgötarna och invånarna och de som betalar skatt i det här länet. Men jag vill också avsluta med lite positivitet här uppe. För man ska alltid se de små grejerna i livet. Och jag tänker att här kanske man får vara glad att det bara var en anmärkning man fick. Tack. Tack. Då går ordet till Kerstin Sjöberg, Centerpartiet. Framförande, varsågod Kerstin. Ja, tack för ordet. Jag kände att jag var tvungen att gå upp apropå det här med ohelig allians. En ohelig allians, det menas att man samarbetar men av helt olika skäl. Och då vill jag bara understryka att Koalition för Östergötland, vi samarbetar av helt lika skäl. Att vi vill ge östgötarna en bra vård och efter deras behov. Och vi la mycket kraft och tid på att diskutera ihop också politiken, att vara överens om den. Och det är ju valresultat förstås som gör vilka möjligheter och vilka konstellationer som kan samarbeta. Men jag bara funderar lite där med ohelig allians. Vad ska vi säga när M och KD och V, eller när, ja, som jag har sett både i Norrköping och här exempel på. Nej, hörni, vi står faktiskt inför stora utmaningar och det har vi sett många exempel på. Det har med demografin att göra, vi har med ökade behov att göra och också begränsade resurser. Och det är i det sammanhanget som vi står inför ganska tuffa beslut. Och det egentligen skulle handla om det här ärendet, det är ju årsredovisningen för 2018. Men jag ville ändå gå upp och bemöta det här. Tack! Tack Kerstin. På ditt anförande så har Finn Bengtsson, Moderaterna, begärt replik. Varsågod Finn. Tack så mycket ordförande. Jag nämnde inte ohelig allians, jag nämnde ideologisk ohelig allians. Och även om vi då inte ska diskutera skattefrågan här nu så knyter ändå hela problemet ifrån revisionens allvarliga kritik tillbaks till de förhastade förslag som kommer fram precis i dagarna. Och jag menade att den oheliga alliansen, den finns på det sättet att vi måste kunna diskutera ideologi även i ett forum som regionfullmäktige. Om vi avskärmar oss ifrån ideologiska värdegrundande utgångspunkter så kommer vi inte att kunna bedriva ett långsiktigt, trovärdigt och bra politiskt ledarskap. Det var det också jag nämnde i mitt anförande.
Och jag menar bestämt att det känns inte som att en liberal åsikt kring bland annat lösningarna av sjukvårdsfrågan, inte minst på skattebasen, kopplat till ett socialistiskt önskemål om att naturligt agera på det sättet, känns för mig särskilt heligt. Det är snarare så att det är konträra storheter värdegrundsmässigt. Och det här tycker jag att man måste avkräva Centerpartiet och Liberalerna i denna församling att förklara för både fullmäktige, inte minst för oppositionen, men även för de som lyssnar på den här debatten, varför man kommer till en sån lösning när man på nationell nivå gör en totalt annorlunda och mycket mer, enligt mitt sätt att se det, ideologiskt korrekt bedömning av hur man hanterar problem som berör finansiering av offentlig verksamhet. I det fallet en statlig budget, i det här fallet en regionbudget, men det kan inte vara så att de ekonomierna är så helt annorlunda för de basala principerna som styr deras utveckling. Det var min poäng och det är därför jag talade om ohelighet. Tack. Tack. Genmäler Kerstin. Mm. Men vi i Centerpartiet, vi har ju hela under många år varit öppna med blocköverskridande samarbeten, vill jag först säga. Det är något som inte har varit lika att man håller fast vid andra partier. Men vi har också en i grunden att vi ser att sjukvård bör vara skattefinansierad. Det tycker vi är riktigt. Vi är inte för att man ska behöva teckna privata försäkringar för att få sin sjukvård som det är i en del andra länder. Utan vi ser att det bör vara skattefinansierat och som läget är nu när vi ligger med Sveriges lägsta landstingsskatt faktiskt och med stora behov hos befolkningen så ser vi ett ansvar som vi behöver ta för att få det här att fungera. Avslutande replik, Finn. Tack så mycket, ordförande. Ja, det är ju så här att ideologiskt så kan man gå ännu djupare i den här frågan. Och det som jag tycker känns väldigt viktigt att föra fram från min horisont, det är ju att vi vill ha en gemensam skattefinansierad välfärd. Det står Moderaterna helt klart bakom. Däremot är det inte alls självklart att just den här församlingen ska ha egen skatteuppbörd. Man kan mycket väl tänka sig att göra en skatteväxling så att staten får ett större direktansvar och att församlingen på det sättet måste styras utifrån ett rättvist perspektiv över hela landet. Det är en ideologisk hållpunkt som jag fortfarande förfäktar, men det kommer inte att ske i närtid. Det kommer krävas grundlagsändringar, men man måste kunna föra in detta. Jag tycker just det exemplet som vi nu ser att Centerpartiet och Liberalerna spelar i den här regionen stärker mig ju ännu mer i uppfattningen att man skulle ta bort klåfingerigheten att använda ett skattevapen så drastiskt som det sannolikt kommer bli framåt vårkantens slut här. Tack. Tack. Då går ordet till Alexander Höglund, Liberalerna, för anförande. Varsågod, Alexander. Tack för det. Det var ju härligt med lite drag i debatten så här på sluttampen. Man får lite dåligt samvete att vi inte håller oss riktigt inom ämnets ramar. Så jag tänkte faktiskt inleda med att uppmärksamma en sak även som hände i fjolåret. Och det var att Folkhälsoberedningen gjorde ett stort arbete där man föreslog och gick fram till regionutvecklingsnämnden med att man skulle öronmärka vissa av regionens feriejobb till ungdomar som lever i långvarigt ekonomisk bistånd. Så nu är det här under utredning och vi vet ju att mycket forskning visar på att ekonomisk utanförskap tyvärr går i arv. Men den där lilla insatsen att man kan få in en fot på arbetsmarknaden i unga år gör att det kan brytas i tidigt skede. Man får en vana från arbetsmarknaden här helt enkelt. Här kan även Region Östergötland bidra på ett föredömligt sätt för att motverka ett framtida utanförskap. Och det glädjer mig väldigt mycket att detta är under utredning även för vår del. Det fungerar på ett väldigt förtjänstfullt sätt inom vissa av Östergötlands kommuner. Och här ska vi också bidra. Yes, och nu ska jag avvika från ämnet. Nej. Så här. Jag hör oheligt, hör jag Finn säga. Samtidigt som han argumenterar ohederligt. För jag tror att han också vet om i grund och botten att regional och nationell nivå inte är samma sak.
Kanske tror inte du på mig, Finn. Du kanske är förvånad över de här ideologiska, oheliga avvikelserna mellan regional och nationell nivå. Men om du är det, då är tips. Jag tycker att du ska ringa en partikamrat till dig och fråga. Kanske, låt mig citera Sydsvenskan från december 2018. Regionstyrelsens ordförande, Carl Johan Sonesson, Moderaterna, erkände att det var en tråkig dag för en moderat att på det första ordinarie fullmäktigemötet föreslå en stor skattehöjning. Tack! Nej. Å andra sidan så var han ju tydlig med att redan från början att det var så. Sen är det ju faktiskt så att även om jag skulle vilja så har jag inga befogenheter att avbryta en talare även om de avviker från ämnet. Det enda jag kan göra är att påtala det. Och det har jag gjort några gånger. Så är tyvärr kommunallagen väldigt tydlig. Då är vi nere till nästa man till rakning tänkte jag säga. Men på talarlistan Darko Mamkovic, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för ordet. Och nu är den lite spännande med att så många har börjat prata om olika saker så att även jag kanske går och avviker lite från ämnet. Men det får vi leva med. De flesta talare lyser med framtidstro, optimism. Och en sammanfattning kan man säga är ju mer eller mindre så som jag uppfattar det. Allt kommer att ordna sig bara vi får lite mer tid. Det kommer att gå bra. Och det är ju särskilt från styrande koalitionens, vilket är inte så konstigt. Visserligen erkänner styrande koalition att vi har ekonomiska utmaningar, som den heter på finsvenska. Men i grunden är ju allt okej. Det är min uppfattning i alla fall från samtalen här. Och jag tolkar den som en ganska fin politisk korrekt retorik, dock ganska tom innehållsmässigt. Och sen, det är ju en till grej som jag reagerade på under dagen, är ju att samtliga talare pratar om kostnader, vilket är helt klart väldigt viktigt. Men det är väldigt få ord om intäkter, vilket är ju förutsättning för att man kan driva verksamheter. Det var ingen som berörde sysselsättningsgrad i region Östergötland. Och det anser jag faller väldigt mycket under regionsutvecklingen. Arbetslösheten är ju ganska stor i region Östergötland. Särskilt i gruppen utlandsfödda. Och pengarna räcker helt enkelt inte längre för att upprätthålla nuvarande kvalitet och omfattning. Och dessutom under högkonjunktur. Att alldeles för många ungdomar inte fullföljer grundskolan och inte klarar gymnasieutbildning gör saker inte bättre. Det är ju den framtid som kommer att ta över. Och då är frågan hur vi gör, hur vi kommer att kunna hantera nuvarande problematik och låt säga om 3, 4, 5 år när de unga människor utan adekvat utbildning kommer ut i vuxna livet. Det är så att färre jobbar och fler behöver. Så enkelt är det och det är fakta. Och jag tror att alla är mer eller mindre överens om det. Effektiviseringar som infördes och mer eller mindre alla förslag som Moderater och KD, Kristdemokraterna, la fram må vara bra. Och jag är särskilt förtjust i Moderaternas önskan om en ordentlig konsekvensanalys. Men jag tror inte, eller jag är helt övertygad att den kommer inte att räcka. Det räcker inte och kommer inte att räcka. Ekonomiska problem som Region Östergötland upplever är inte unika bara för
vårt region, utan det är ju i stort sett över hela Sverige. Det är också så att Sverige har valt ett samhällsutvecklingsinriktning med stor ambition om att vara världens humanitär makt nummer ett, vilket i sig är nobelt och önskvärt. Problemet är bara att sättet man valt är ju ganska oeffektivt och mycket kostsamt. Och den har ju sina konsekvenser, vilket vi ser nu. De skattehöjningar, nu är jag lite snabbt kort på skattehöjningen, är ju kortsiktig akut lösning och kommer inte att lösa alla utmaningar vi har. Det är jag helt övertygad. Så med det sagt, när det gäller själva yrkanden i ärenden, det är ju inte så mycket man kan göra just nu, förutom att yrka bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Tack så jättemycket. Tack. Då har jag ingen ytterligare anmäld på talarlistan. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Då ska vi justera yrkandena här då. Då finns föreligger bara ett förslag till beslut, och det är regionstyrelsens förslag att godkänna årsredovisningen och att inte reglera det negativa balanskravet. Jag har inte uppfattat några andra yrkanden än en hel mängd bifall. Stämmer det? Finner så. Kan då regionfullmäktige besluta att godkänna årsredovisningen för Region Östergötland 2018? Beslutar fullmäktige att inte reglera det negativa balanskravsresultatet med hänvisning till synnerliga skäl. Skälet är regionens finansiella ställning med ett positivt eget kapital när hela pensionsskulden inkluderad. Finner så. Då är ärendet om årsredovisningen... Ja, just det. Sen föreligger också en protokollsanteckning från Moderaterna och Kristdemokraterna. Kan vi också ta den till protokollet? Finner så. Då ska vi vara genomgångna med ärende nummer ett. Och då bryter vi för fika innan vi går på ärende nummer två. Det är ju tredje pausen på det här ärendet innan vi kommer till ärende två. 15:40. Tack.